Nej, skrek Karl. Karl, han skakade näbbarna i desperation. Hon tog min son. Stela och skräck stod Tom och Elena och stirrade upp mot himlen. Bästen försvann allt högre upp. Vred och vred sig och skrek. Men snart tonade han skrik bort. Och den kämpande figuren var bara en liten prick på himlen. Hej, idag ska jag prata om den här boken som heter Koraka, den bevingade demonen. Jag tror det heter så. Koraka eller Koraka, jag vet inte. Men jag kallar det för Koraka. Det här är den tredje delen av den magiska staven. Och jag kommer läsa texten här bakom och sen kommer jag prata om den här boken. Och kolla mina videos om de böckerna jag pratat förut, innan den här boken. Tom kämpar för att stoppa Malve från att ta makten över Serafien. Ska han lyckas måste han överlista Koraka. Egentligen är hon en vänlig herdinna, men onden Malve har förtrollat henne till en blodtörstig, bevingad demon. Och det var hela texten. Och nu ska jag prata om den här boken. Så Tom och Elena, de börjar gå. De är på storm och så börjar de rida lite. Och så är de jättehungriga. Så de kan inte klara sig. Så Tom har mellan att två val. Fightas mot Koraka. Eller försöka få mat. Tom tar försök att få mat. Så då gör han det. Så de kommer till en by. Och så ser de någon stoppa som de vill. Ska precis när de ska äta det. Så är det en man som tar en man in i huset som tar Toms svärd och gör så här bara. Piu, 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 piu. Och så gör så att Tom och Lena kommer ut. Och sen vet ni vad en stock är? Ni vet väl vad ett stock från ett träd? Men det finns ett annat ord som heter stock. Det är en sån här som håller fast huvudet och armarna. Så man blir pressad och pressad till. Man blir pressad. Till slut om man får att den kommer ju pressa av händerna och halsen. Så här, jag tror här är det hela vägen hit så skär den av huvudet. Så då börjar Tom, så då är det så att de här människorna kastar gammal mat och då kommer Petra och gör det också. Och jag pratar inte om prolog. Så då är det så att Tom och Lena då är det så att Koraka kommer så är det flygande. Och alla människor blir rädda så alla flyr. Men Tom och Elena är ju kvar. Så då är det så att Silver kommer och bara. Byter av repen så de kommer loss. Sen är det så att Tom fightas mot Koraka. Nej, innan det så är det så att Tom frågar en man som den mannen som hade svärdet frågar vart är hans svärd, vart är hans vapen? Då säger han att han tänker inte svara, han tänker inte hjälpa för att han letar efter sin son. Så då säger Tom, om Tom hjälper den här mannen så kommer den här mannen ge han hans vapen. Så då är det så att Tom hittar han, men då är det så att Koraka tar han. Så Tom försöker komma till den här killen med sin, han har nu vapnen. Så då är det så att Tom går upp för
för en, vad heter det, ett berg som är jättelångt uppåt. Så då är det så att där längst uppe så ser de döda skelett från får och lamm. Och då fattar de att det är Korakas näste. Och där är den här mannens son, Karl. Karl heter han. Och vet du sonen är? Fredo. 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 Så då är det så att Tom hjälper honom att försöka fly. Att de flyr. Men då är det så att Koraka kommer. Och så slåss Tom. Bara. Med svärdet, bara inte med hans händer. Och sen har de en chans att komma ut. Så då försvann Koraka. Och sen, så då är det så att Tom med Fredo har sin sköld ovanför huvudet och så hoppar de ner. De ramlar inte direkt neråt. De glider ju, för Tom har sin, har Arktas örn ju. Som gör så att han inte kommer ramla så där snabbt som han egentligen ska göra. Så då är det så att på vägen ner så kommer Koraka och griper tag. Så då är det så att Tom så här kicklar Fredo så att han ramlar. Så att Elena tar tag i, räddar han. Så då är det så att de har en fight uppe i luften. Så då är det så att Tom sa till Elena att han skulle vissla, så hade han vissla på en pipa som de fick av, vad heter det, Odro. Men det hörs ju ingenting, så Tom ser hårdare men det hörs fortfarande ingenting. Men just nu är Tom fast vid ett klippblock med Koraka, så då är det så att en hel flock av fåglar kommer och attackerar Koraka. Så Koraka har nu ett hårt tag om Tom. Så att Korakas plan är att mosa dem till potatismos. Det kanske inte potatismos. Blodmos, ja det blir bättre. Så då är det så att sen är det så att Tom kommer loss för att de här fåglarna och Koraka är på marken nu. Och Tom har Korakas Korakas vapen. Så då är det så att Tom kastar Korakas vapen på en av Korakas vingar. Så då sipprar det ut magiblod. Så då är det så att den här mannen vad heter han nu? Karl. Han attackerade. Han skulle döda Koraka för att han trodde att Koraka dödade hans son Fredo. Men då ropade Fredo på han, så han gjorde det inte. Och då var det så att Koraka började bli normal igen. Och då såg alla att det var en helt vanlig människa. Och då var det så att Tom och Elena fick äta mat där. Så då gjorde de det. Och det var hela den här boken. Och den här boken var bra, rolig, spännande och lättläst. Och min bästa karaktär var Tom och Silver som vanligt. Och nästa bok tror jag inte att min bästa karaktär kommer att vara Silver. För nästa bäst, det är Silverskräckvargen. Och vi ses i nästa avsnitt som är en svensk bok, De sista barnen på jorden, del 3. Och hej då!